smakat. Ja, visst. This is how it works. It feels a little worse than when we drove our hearse right through that screaming crowd while laughing up a storm until we were just bone, until it got so warm that none of us could sleep and all the styrofoam began to melt away. We tried to find some worms to eat in the decay, but none of them were home. Inside the catacomb, a million ancient bees began to sting our knees while we were on our knees praying that disease would leave the ones we love and never come again. On the radio we heard November rain. That solo's real long, but it's a pretty song. We listened to it twice 'cause the DJ was asleep. Bum, ba, bum, ba, bum. This is how it works. Du fick den av mig. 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 You love until you don't. You try until you can. Det var till någon annan som jag lämnade. Du ska få mig ta det här med den här jävla öret som den här är där. Jag sa ju till dig uttryckligen igår att du skulle stänga av gumpen. It solos off along, but it's a good refrain. You listen to it twice, 'cause the DJ is asleep. On the radio, on the radio, on the radio, uh-oh. On the radio, uh-oh. On the radio, uh-oh. On the radio. Hej, hej. Det ska vara bokat Johansson Anders och Nilsson Mons. De är färdiga om några minuter. Kan ni vänta? Absolut. Under tiden kanske ni kan fylla i vår gästbok. Vi har en lite speciell som vi brukar ta fram när vi har celebriteter. Besök. Alla stolthet. Tage Danielsson har faktiskt skrivit en dikt som bara finns just där. Mm. Hotelldikt. Hotelldikt? Oj! Får man lite prestationsångest direkt. Tackar. Ursäkta! Gästboken! Vi måste... Jag måste skriva. Vi är jättenoga med den! Du fick den av mig och det är mycket möjligt att jag fick, det är mycket möjligt att jag fick den av dig, men jag har ju lämnat tillbaka den, säger jag. Du har stått här hela dagen och jag har inte fått den. Nej, men det var till någon annan som jag lämnade den då. Vem är det då du har gett? Det var en tjej här. Jag vet bara vad jag vet och jag vet att jag har lämnat tillbaka den. Mitt samvete är rent som snö. Så är det med den saken. Hej, så gick det. Nej, det är sådär. Vadå? Nej, jag släppte mig. Ursäkta mig, men... tyst nu! Kan du lägga av? Jag har lite känslor att prata om här. Får vi visa respekt? Vadå? Du släppte det, sa du? Ja, aprikosen. Helvete. Kör. Bara kör. Vad kör? Låsta. Låsta. Där, att det är ni! Vad fan nu? Strömmen slut. Men Ankan, har du inte stängt av din gumpvärme? Jag sa ju till dig uttryckligen igår att du skulle stänga av gumpvärmen. Jag har stängt av den. Det var ner, snacka ner! Det kan du inte ha gjort. Titta här. Mm. Det där är din gumpvärme. Mm. Den står på on. Får vi anmäla er så alla hotellansvariga kommer att få veta det här? Har stängt av den? Dig har man fått för sina synder.